Alltså det kommer så gulligt nu när Amy ska på ett års kalas, sitt första kalas. Och ska hon ha sig klänning och så ska hon gå med en liten present. Nej, hon kan inte gå. Men hon ska ha en liten present och så ska hon ge den till Medina. Och så kommer det kommer andra bebisar där, det kommer massa folk. Amy kommer såhär. Ja. Medinas och Amys relation, alltså de har som en hard kärlek, alltså som systrar. De retas hela tiden och sen ibland då sitter de och sträcker ut handen till varandra och så håller de varandra i händerna och det är så gott. Och det är så kul, för när jag var nästan med dem, då är jag såhär, nej, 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 var försiktiga. Men när Tompa och Tobbe är med dem, då är de såhär, bara fram med kameran. Slå på varandra, ja, kom igen. Och så ska de hålla på och ta bild, alltså såhär. Hur känns det att Medina är ett år? Det känns jättebra. Hej, vi gillar att spela basket. Vi brukar gå till basketplanen här i Borlänge. Men gud vad ni håller på! Du var på ditt första kalas. Och du fick smoothie och du fick majskrokar. Och leka med många. Jo, och leka med massa barn.